这是他们的第一步，而且我相信，对于这个舞台，曾经经历过大赛历练的小撒更有心得。11年了，我们那一届的选手一直没有忘记当年自己站在这个舞台上时候的。 This is World Superdigitated. 부르야 gelmesi uzun sürdü. 10 yılda bir kez geldi. Peki sorun ne? Evimi mi sevmedi? Evim kokuyor mu? Doğru, ev kokuyor. Senden hiçbir iyilik istemedim. Sen de benden isteme. En iyi günleriymiş. Ya benim iyi günlerim mi? En azından senin iyi günlerin oldu. Benim ne iyi günlerim ne de başka şeyim oldu. Günler geldi geçti, kimse bana bir şey vermedi. Adamın biri çıktı dövüş teklif etti. Çok önemli. Çıkıp dövüşeceğim. Evet, büyük bir dövüşe çıkacağım. Ama böyle bir dövüşü hiçbir zaman istemedim. Ne diyorsun buna? Du har gjort nog för idag. Ta ditt pick och pack och dra din väg så fort du kan. Och jag som hatade min värld. Och världen gjorde likadan. Jag har en dröm att han och jag. Att vi får ha ett liv tillsammans. Du är inget ömsamer, du är ett doktorsvänlig kärn. Jag är födslen gärna sig, så tar du för din hand i hem. Allt till en tjänst, även med privat. Filosofer, själva vår livskamrat. Tack för oss, kom Cosette. Я думаю, Привет, друзья! Меня зовут профессор Николя, а это моя помощница профессор Ирочка. И сегодня нам помогает Максим. Привет! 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 Хорошо, Максим, ты любишь кататься на велосипедах? Да, очень люблю. Очень любишь, замечательно. Смотри, Максим, если ты хорошенько разгонишься, то есть вот закрутишь педали и перестанешь их вращать, велосипед остановится? Нет. Нет, он будет постоянно продолжать что делать? Двигаться. Двигаться. Двигаться по инерции. Прекрасно. А теперь смотрите, я взял с собой бусы. Ринг kenarında koltuk istiyorsun, ha? Ya? Yardım etmek mi istiyorsun? Bunca yıldır neredeydin öyleyse? Bacakları işlemez, kolları işlemez. Hadi git şampiyonla dövüş. Evet, dövüşürüm. Suratım dağılır. Yanıma da taşınmak ister misin? Hadi gel, yerleş eve, yerleş! Taşın diyeceğim ama kokuyor. Bütün ev kokuyor. Yardım etmek mi istiyorsun? Yardım etmek istiyorsun ha? Hadi, yardım et, lanet olası! Hadi gel! Han har vara den jag söker som till slut har sköljt sin land. Han är brännmärkt och han avväg sprang så fort han hört mitt namn. Hjärta som slår gör natten till dag och du ska alltid stanna kvar. Cosette, Cosette, har jag vuxit och kan klara av det du gömmer för mig. Sanningen, säg mig den. Jag älskar, jag älskar fast jag lär mig att mitt liv är bara som jag låtsas. Jag kan gå, han är bara en pojk. Nej! Vill du följa med idag så ska du ta din broders hand. Då är det dags att börja gå mot en morgon.